Välkomna till Sankta Ragnhilds kyrka. Vi har samlats här några kvinnor för att samtala inför världsböndagen. Det som tidigare också kallades kvinnornas böndag. Men böner är ju inte begränsat till kön, utan det är någonting för alla, och vi vill därför bjuda in alla att delta i världsböndagen, även om den fortfarande förbereds av kvinnor. Denna dag håller vi och ber vi tillsammans jorden runt under 24 timmar. Ungefär 100 länder är med och ber. Vi har samlat i Sankta Ragnhilds kyrka, vilket ju är passande eftersom det är en medeltida kyrka som lär har grundats av en kvinna, nämligen Ragnhild av Södertälje, i tacksamhet över att hon kunnat resa till Jerusalem och tillbaka hem och överlevt. Vi sitter i vårt Mariakor som är prytt av bilder av Maria, Jesu mor. En av de kvinnor som betyder mycket för kyrkan då och för kyrkan idag. Världsböndagen är en ekumenisk samling. Sankta Ragnhilds kyrka, som ju tillhör Svenska kyrkan, har också blivit en ekumenisk kyrka med sitt eftersom den ligger centralt vid Stora torget i Södertälje. Så här inkommer människor och ber av förmodligen alla samfund från början. Men när man passerar en kyrka så är man alltid välkommen in att be, oavsett vad det står för namn ovanpå kyrkan. Jag tänkte lämna över ordet nu till Margareta Frenne, som pratar vidare om världsböndagen. Ja, världsböndagen betyder för mig att vi får en världsvid gemenskap med den kristna kyrkan. Och det tycker jag är fantastiskt. Det är över 100 länder som deltar i det här, i den här dagen, och som ber för fred och rättvisa. Och det är också en fantastisk möjlighet att få göra det tillsammans. Jag tycker också då att man blir alltid påmind om att man måste börja med sig själv. Och därför kan vi fråga oss här i Södertälje, hur är vårt samhälle? Är det ett tryggt samhälle? Är det ett rättvist samhälle? Och det kan vi naturligtvis tänka och fundera över på många olika nivåer. Men de här bönämnena, fred och rättvisa, de är så grundläggande. Så jag tror att det bara är genom Guds kärlek i Jesus Kristus som vi skulle kunna komma till rätta med det, och det kan visa oss vägen. Då kan man ju fråga sig vad det innebär egentligen. Och nu i år så är det kvinnor då i ett litet land som ligger långt ute i Stilla havet, Vanuatu heter det. Det är de som har föreslagit och gjort det här gudstjänstprogrammet som vi strax ska få höra. Och det grundar sig då på den liknelse där Jesus berättar om att vi ska bygga vårt hus eller vårt samhälle på en stadig grund. Och det är från en av Jesu liknelser i Matteus evangeliet. Och man måste väl ändå säga att det är spännande att få inspiration och fundera över vad det kan betyda för oss. När man tänker på att det är precis samma då tema som man har för människorna eller samhällsmedborgarna i Vanuatu. Jag tror att det handlar egentligen om att vi var och en är rotade i och vill ta emot Guds kärlek, och att det i sin tur då måste innebära att vi delar med oss till varandra. Det är nog grunden för att skapa fred och rättvisa. Men nu ska det bli väldigt spännande att få lyssna på det här temat och hur den här kvinnogruppen då i Vanuatu har byggt upp gudstjänstprogrammet. Och jag hoppas att vi blir många Södertäljebor som lyssnar på det här, och om ni sen vill prata eller dela tankar efter att ni har hört det här, så ta gärna kontakt med någon av oss i de olika kyrkorna här i Södertälje. Nu ska jag lämna över ordet till Nazira, som ska berätta om varför hon tycker världsböndagen är så viktig, men det gör hon på arabiska eftersom vi är många Södertäljebor som har det språket, och många kyrkor också. Men vi kommer att övergå till svenska sedan efter Nasiras inledning.
سلام ونعمة الرب معكم. أنا نظيرة من السويد وخادمة في الكنيسة كشماسة وعضوة في الاتحاد المرأة المسيحي. يسرني أن أعمل أكثر في بناء هذا الاتحاد لأن يقربني إلى الله أكثر. أعطيت أن أعبر بنفسي كم هو إحساسي مع الاتحاد وكم أقدر أن أتطوع من وقتي للعمل في هذه الصلاة العالمية يلي تشمل أكثر من 100 دولة مشتركة في هذا الاتحاد، وهي الصلاة العالمية مرة في السنة في أول أسبوع من شهر آذار ويكون يوم الجمعة. الكل يصلي بنفس اليوم ونفس الصلاة الذي تصدر من أحد البلدان المشتركة بطريقة منظمة وآيات من كتاب المقدس حسب عنوان الصلاة. في هذه السنة صدرت لكل المشتركين كانت الصلاة من جزيرة فانواتو قريبة من استراليا. عنوان الصلاة سبب ثبات للبناء هو بناء السلام والمحبة في نفوس الآخرين. السلام يبني والمحبة تبني وترتفع. في آيات من كتاب المقدس هي متى 5:7: طوبى لأنقياء القلب لأنهم يعاينون الله، طوبى لصانعي السلام لأنهم أبناء الله يدعون. إن لم يبني الرب البيت فباطلا تتعب البناؤون. نعم، إن عشنا أو متنا نحن للرب. أمين. نودس كلبلي حتى ورشوت. Vid varje gudstjänst som firas med anledning av världsböndagen så tas det upp en kollekt, och den kollekten fördelas sen ut över hela världen. Här i Sverige så tar vi upp en kollekt och det blir stipendier sen till kvinnor i de olika utvecklingsländerna där vi samarbetar. Det kan vara våra kyrkor som har olika projekt eller kristna biståndsorganisationer. 2020 så fördelades det stipendier till ett 60-tal olika kvinnor i 15 olika länder. Och vi vill på det här viset säga tack för din gåva som du gav 2020. Om du vill ge en gåva i år så kommer det att finnas information om det i den här länken. Nu vill jag berätta lite om en kvinna som har fått ett sånt här utvecklingsstipendium. Hon heter Josefin och hon bor i Kongo. Hon ville väldigt gärna bli läkare och hon fick hjälp ifrån Sverige för att kunna fullfölja sina läkarstudier. Vi vet alla att det är en lång utbildning som man måste ha, och med praktisk erfarenhet och konkreta uppgifter som hon fick både vad det gäller teorin och praktiken. Hon är mycket tacksam för det som hon har fått ifrån Sverige, så hon kunde fullfölja sin utbildning för att sedan hjälpa sina medmänniskor i Kongo så att de skulle kunna få bra hälsovård och även förebyggande vård i hälsa. Och hon skickar här till oss i Sverige ett varmt, varmt tack för den hjälp som hon fick, så vi indirekt har hjälpt hennes medmänniskor i Kongo. Tack för att du är med och bidrar till denna verksamhet. Nu lämnar jag över ordet till Anita som ska berätta lite om världsbutiken. Ja, vi har en världsbutik i Södertälje som vi driver ekumenisk. Och världsbutiken, det är en säljer vi varor, fair trade varor eller rättvis handel handlar det om. Vi tar produkter från marginaliserade länder och fattiga länder som ofta har en väldigt småskalig produktion. Det som är viktigt i
detta med rättvis handel handlar om att de som producerar varorna får rättvisa löner. Löner som de har möjlighet att leva på. Det får heller inte förekomma något barnarbete. Alltså barn som är inblandade i produktionen av varan. Vi strävar efter att det ska vara jämlikhet hos de producenterna. Vi strävar efter att hjälpa till så att de kan odla sina produkter på bästa miljövänliga sätt. Och där det då är oftast ekologiska odlingar. Många av de här småproducenterna, till exempel när det gäller te, kakao och kaffe, har då gått samman i ett kooperativ. Och där kan man också få en premie i kooperativet som gör att man till, som man själv bestämmer i kooperativets styrelse vad man ska använda den till. Till exempel sjukhus, en ambulans, en väg eller vad det är. Och detta känns för mig oerhört viktigt och är ett viktigt sätt att, att kvinnor särskilt kan få vara med och med det de kan vara producera och på det sättet få egen lön och för sitt arbete. Så ni är så välkomna in till oss i Södertälje, i Sankta Ragnhildsgården och handla i vår världsbutik. Just nu på grund av coronan så har vi bara öppet på onsdagar. Men vanligtvis så brukar det vara öppet hela veckan utan på tisdag. Så varmt välkomna till oss att handla för en rättvis handel och fair trade och att för fred och rättvisa gynna detta i världen. Nu ska jag lämna ordet till Elisabeth. Världsböndagen den 5 mars. Då kommer det att sändas gudstjänster. Dels en som spelas in med hjälp av Sveriges ekumeniska kvinnoråd. Dels en som internationell som kommer att spelas in i Vanuatu, det var svårt att säga det, tillsammans med kvinnor över hela världen. Vi ska i den mån vi hanterar tekniken rätt kunna länka till bägge dessa gudstjänster i god tid på våra olika församlingars hemsidor och Facebook-sidor och allt vad kanaler vi kan hitta på. Och så hoppas vi att ni som har sett oss nu vill vara med oss och be på världsböndagen. Och vi tackar för att ni har haft tålamod att titta på oss. Välkomna åter. Hej då!